Forward blir väldigt låga och därifrån så måste man nog trycka pucken på mål om man är djurgårdare. Djurgården får jobba hem igen, där kommer Karlskoga på nytt in mot kasten och där kommer 1-0! Jimmy Andersson 84-16-15. Gör sitt blott andra mål för säsongen, men 15:e poängen. Ja, titta här, det här är ett exempel. Här driver man på mål och även om man håller i och fryser där så tar han pucken mot mål. Då blir det returer. Så här långt, det ändå spelats 6,5 minuter.